måste gå mitt på vägen så den stannar. Kan du hjälpa mig? Ja, ja. Jo, jag tänkte ju på den här hållet så att jag... Nej. Det såg så farligt ut. Är den här kopplad till det här området? Den håller på den just nu. Ja, men ja. Han sa att han är inte kopplad till skogsarbetet. Nej. Och den andra då, som kör lastbilen? Han sa också att han är inte kopplad till det. Men jag undrar vad de kommer gå. Men det är rätt uppenbart att de är informerade vem jag är. Ja, det kändes så. Jag undrade just det där. Att det verkar som de... Jag fick en känsla att de kände till dig. Åtminstone han i traktorn. Ja, visst. Men det var ju för jävligt hur han farligt körde. Jo. Så det precis handlar om det. Det handlar om det att de har blivit omänskliga. Mm. Vilket är ju olagligt. Kolla, kolla, kolla. Här kommer det grejer. Vi är precis i rätt tid, vännen. Ja, ja. Se upp bara så att de inte kör på så att det är fått... Men vi kan väl fråga den här gubben var han är på väg. Nej, men han ska hålla på där. Ja, ja. För de har ju lite... Man får se upp på sådana där, så att de, om de är irriterade och ilskna liksom där, då kan de köra lite på sig.
han har ju bevisat att han är han ska omyndigförklaras. Så är det. Sån här beteende ska inte accepteras. Nej, det är inte. Just en människa beter sig så här. Det här är bara omyndigförklara. Ja. Man tar det lugnt och säger det. Nej. I så fall vad han vet och säger att det... Han ska avskedas nu. Vad sa du? Han ska avskedas. Ja. Han får inte komma hit och jobba. Mm. Nej, de känner nog till när du har varit där kanske några gånger. Men och... vadå? Jag har inte varit här. Nej. Jag har inte pratat med dem. Men du sa att du men vadå? Man ska ju prata ändå. Visst. Man ska ju ge människan fem minuter att prata. Absolut. Man ska inte köra på människan. Nej. Han kan väl bara säga vad han vet och inte jag vet. Jag har inte skadat någon eller haft några konstiga avsikter. Nej, inte så jag menar. Jag menar bara att de kanske har samma kategorier här. Och... Nej, det har de inte. Nej. Det är Stockholms universitet. Och de gav mig till och med intervju. Ja. Där nere så här grovarbetar på det lite. Det var lite enkelt. Men han ska avskeda honom. Det här är bara bevis på hur han beter sig. Ja. Det är bara att avskeda honom. Det är inget annat. Han ska inte ha något med sån teknik att göra. Men jag undrar, vad håller de på med? Var är det? Var åkte de? Mm. Han sa att de höll på med vägröjning. Ja, du. Så här ska vi... Ifall det finns ingen, då ska vi... Vi får se när vi kommer här. Nej, men någonting händer här. Ja, det är bara hör några ljud där. Men jag tror att det... Det är nog någon moppe helt enkelt. Killen. Men de här killarna kanske har sett hur de har jobbat tidigare. Hej hej! Jag ville fråga er om ni har sett vem som har jobbat här med det här? Nej. Ni har inte sett några som har sågat träd här? Nej. Nej, men vi har... Va? Är det folk som har... Är det dina träd? Ja. Men... när ska de dem? Har du sett? För typ en vecka sedan eller två veckor sedan de lag här. För de här... Är nya de här? För att förut, alltså kolla här, förut det var en fett stor hög, jättestor hög. Ja. Sen det var lite mindre, sen det var större. Så de har tagit bort det redan? Ja. Var det dina? Ja, vi är urfolksförening. Mm. Så vi ska bygga ett föreningshus av de där tallarna. Aha. Av dem? Ja, det finns mer tallar. Så vi behöver stoppa den här... Ja, man, vi brukar vara här om det är någonting, och sen när jag ser dig senare, då kan bara säga vem det var. Kan du ta mitt telefonnummer? Jättesnällt av dig. Ta du, för att jag har... Är ni kompisar? Ja. Ja, jag kan ta... Här. Jag har sett lite på sådana. Här finns telefonnummer där.
För det här är ju heliga träd för oss, för det är våra förfäder som är begravda här. Så vi ska bygga ett förening av det. Ja, precis. Tack snälla. Vad heter du? Filip. Filip. Och du heter? Ja. Vad heter Christian. Du? Christian. Jag heter Ditta. Av Ditta. Här står det Ditta av okay, Judalandet. Ja. Och tack så jättemycket för hjälpen. Varsågod. Ursäkta. Ja. Där är det något. En trumma. Vill du trumma så kan du prova. Okej. Ja. Ja, killen vill testa trumman. Hur gammal är den? Hur gammal är den? Trumman? Några 5 år. Är det riktigt? Den är från Australien faktiskt. Är det riktigt? Ja, visst. Så ni har inte sett några idag eller igår? Nej. Har ni varit här idag? Ja, idag. Vi är nu typ 40 minuter här. Men vi såg ingenting. Men på morgonen, har ni varit här på morgonen? Nej. Ni var inte. Hej. Vad tänkte jag ha? Vad tänkte jag ha på det? För att den här stora lastbilen, den hämtar kanske trä och lämnar hit. Men jag vet inte om de klipper här eller där. Ja, jag undrar, var åkte den lastbilen? Alltså om du vill, jag kan åka efter den. Kan du kolla vad de gör där? Ja, jag kan gå och titta. För du har ju moppe, va? Ja, vad snällt. För vi kommer vara här. Jag ska åka och titta. Ja, tack snälla. Okay. Tack. Jag ska gå och kolla vad som finns här. Här hade de åkt med traktor. Kolla. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Här också. Oj, oj, kors och tvärs åker de bara. Det är klart. Thank you.
Kolla vilka traktorspår över hela gravfältet. Och vad gjorde de? Han såg inte vad de hade gjort, utan därför kom tillbaka här och det såg ut som det var tom. Och fick också det. Han sa det, det är någon annan som fäller och de hämtar tre ibland. Men ser du inte, de bara åker kors och tvärs här. Med den där traktorn. Ja. Och här har de skurit av rutterna. Var det här vi tittade på förut? Ja, här är de avskurna rutterna, ja. Här alltså. Här är den där linjen. Mm. Det är inte så långt här från det här tidigt området här, va? Men det här är det. Det här, det var här ni var. Ja, vi var där vid... Där borta. Okay. Vid den där väggen. Ja, då var jag nära här, för jag gick på den här väggen här. Gick du på den här vägen? Det, ja. Har du gått på den här vägen? Ja, den där gången när jag letade efter det. Den här vägen? Ja, här. Så vi satt där. Jag ropade på er då och då, men det var inget svar. En sån skulle man ju kunna ta. Den här är ju bra. Ja. Den kan man använda som bord. Ja, där man behöver det. Ja. Den är inte så bra att sitta på för den är lite kladdig av kåda. Just det. Kallkådan. Ja. Men kolla, det är helt otroligt idag. Mm. Det är det, här är det där sakrala björken som de har skurit ner. Ja. Det var, den fortfarande står som gravfältets vackraste träd på webben. Ja. Men de har skurit ner det. Ja, ja. Den här alltså. Mm. Du kan sätta dig på den här. Här är det fint, svalt. Det är skugga här. Jag kommer strax. För här hade vi flaggan vid den här björken och här är trappan. Man kan se att här är urgammal trappa till vattnet. Och det var där vi satt med Rutger och här satt Leif. Jaha, borde jag ha sett det här ju. Nu vet jag i alla fall vad det är. Men det kan hända att du gick när vi låg här. För vi hade ett täcke här.
Och ja, vi då låg. Var nog det, då var det nog det. För jag ropade också på flera ställen. Men om du hade ropat här, då skulle vi ju hört. Ja, det var det som var så konstigt. Ja. Jag tänkte när du förklarar det här runt omkring här, det känns väldigt vackert.